Det är största nöje. Hur mycket kul vi gjort vad vi har hittat på. Men tiden går så fort, nu är det dags att gå. Hejdå, vi ses, adjö, farväl. Godnatt, så gott min vän. Och vi som jag hör allt känns bra. Ja, jag vet att vi ska ses igen. Vi ses snart igen. Adjö, vi ses. Adjö, farväl. Imorgon vill jag förstås att vi får ha det minst lika bra. Och att vi kommer leka med oss. Leka med oss. Leka med oss. Hejdå. Hejdå.